Nu i alla fall får vi upp lite drafter här också ifrån Hulus. Och jajamän, en Beastmaster First Pick som du pratade om. Och sen så kommer det också en Ricky Rövhund från LGD Gaming. Ja, ska flytta om mig igen här. Bra läte faktiskt. Vet du vad som kommer efter Manila? Det är inget skämt. Nej. Hemresa. Tror du visste. Sen är det Dreamhack också. Att... Enigma, Ricky första två. Ricky är väl inte så här jättekonstig, men Enigma. Ja, varför stressa Enigman? Det är ju inte en sån hjälte kanske som man... Kanske för att stressa Vichy Reborn. Oj då, de tog en Enigma. Vad gör vi nu? Ja, men... Okej. Okay. Ja, men häng på Facebook då, gör det. Ja, men jag håller på och lägger ut lite så att folk ska hitta våra intervjuer och våra vods. Ja, rimligt. Du har ju klippt så mycket vods nu, Arkipelago, så jag har sett att en av dina arm har ramlat av. Jag var tvungen att tejpa fast den med silvertejp faktiskt. Och där kommer, en Rubik. Rubik. FY's Rubik blir upp-applåderad här i Manila. Jag antar att det är hans i alla fall. Vilket fint lir han bjöd på förra gamet, by the way. Verkligen. Och nu så... Känns det ännu mer konstigt att de bara tog en Enigma så där. Det är ju sjukt svårt att lägga black holes när man har en Rubik som bara kan snora eller lyfta dig så fort det händer liksom, om man håller en bra position. Måste dock säga intressant att Vichy Gaming bannade Tidehunter. Efter att de vann mot den? Nej, men med tanke på de Tide Ultimates som kör weight loss. Det var väldigt oklara typ. Alltså... Det var åtminstone två som träffade noll hjältar. Ja, det var, jag tänkte faktiskt skriva något på Twitter, men så kom jag på att man ska inte vara dum. Men jag tänkte skriva något i stil med att vad är skillnaden mellan en Chao 8 Ravage och att stå i basen och dra en Ravage? Det är ingen. Fast när du står i basen så får du tillbaka manan efteråt i alla fall. Ja, det är sant. Mm. Nej, men jag vet inte vad han höll på med riktigt. Jag försökte fånga... Nej, han måste ha blivit rörd av någonting så att han inte kunde blinka. Ja, eller om det här är någonting som sitter i skallen på honom. Nej, kanske det tror jag nog inte. Nej, du tror ju ingenting, du. Jag tror en hel del saker, men inte det. Nej. Vad säger vi väl så då? Nu är vitbalansen fel igen. Det är väldigt irriterande. I den här vitbalansen ser det ut som att du har varit utomhus ibland, Herkeblad. Senast jag var utomhus var faktiskt 1997. Men då var ju inte du ens född. Jo. Var det? När föddes du egentligen? 1996. Så att... Fanns det ens farstor där då? Coolt. Haha. Kul. Skitbra skämt. Man... Du måste ju lära dig att inte skratta om du nu ska försöka sätta dig. Ja, men det är svårt. Jag vet. Du är så ful att kolla på. Jag vet. Ja, jag vet. Tillbaks till verkligheten så är det i alla fall andra pickfasen nu. Ja, DP, Invoker bannad, Alkemist och Vargen bannad. Jag tror att de har en pocket så att här, LGD. Ja, men bara blåa, lila hjältar, tänker du. Ja. Det verkar ju lite så i alla fall. Det gör det faktiskt, inte. Nej. Nej, men det känns lite så här... Jag går tillbaka till att de började med att picka en Enigma. Okej, de började med att picka en Ricky, men bortsett från det. Varför gör man så? Om en disruptor inte, i alla fall. De lär ju ha en plan. Man går inte in i ett game 3 och har chansen att bli eliminerad från turneringen. Bara för att man vill picka Enigma som tvåa. Nej, utan nej. Att man, de lär ju ha en strategi. Man tycker det i alla fall. Kanske kommer någon draw eller något här. Det är inte omöjligt. Det är faktiskt en väldigt bra call. Och det lär ju också vara en offline Enigma här. För annars skulle de ha tre supports. Ja. För Ricky lär man inte köra i någon annan position än Rome. Nej. Dragonite i alla fall. Står upp bra. Alltså, en anledning... Alltså man kan väl vilja picka Dragonite mer... När det är en Ricky. För att du vill inte picka de här Queen of Pain eller Puck eller något sånt där. Eftersom att det är så lätt
gankat av en Ricky som lägger ett mål på den. Så det bara dör man. Det är en bra poäng. Han fortsätter på det här blåa temat i LED i alla fall. Ja, definitivt. Och Vichy Gaming är mer rödgrönt. Är det här någon slags partipolitisk sak som kommer att hända här, tror du? Du pratar ja, ju om, du pratar om blockpix. Jävlar vad bra. Shit vad bra. Ja, skämt åsido, Gyrocopter. Gyropeter. Mm, det blir ingen draw nu i alla fall. Eftersom de tog slarken, men... Support draw? Nej. Nej, tror inte jag heller. Nej. Jag tror inte jag heller faktiskt. Alltså om de absolut skulle vilja göra det så kan man ju sätta den mid. Det lär inte vara jättesvårt att spela den emot Dragon Knight, men jag tror inte på det längre. Nej, det är inte jag heller. Det var dock en bra call innan. Där kommer Dazzle till Vichy Gaming. Här har de valt att få ganska tunga cores. En ganska slö supportduo dock. Mm. Rubiken är ju bra med Gyro som vi har nämnt i tidigare matcher dock. Och där kommer Timber så. Maybe kommer spela han. Det blir väl en mid-Timber så då. Jag tror inte, eller ska man gå slaken mitten mot Dragon Knight? Nej, det, utan det kommer vara mid-Timber mot Drakriddaren. Så Shawait spelar ju offline också, så det är garanterat en offline enigma. Om man inte bara flyttar in i djungeln för att jävlas. Ja, med dig. Med mig. Med dig. Ja, varför inte? Svårt att tro det dock. Väldigt svårt att tro det. Ja, vad har du för tippning här då? Jag gillar VGR's draft mer, men jag tippade 2-1 till LGD, så jag får sätta min röst på LGD. Wow, jag hoppas på VGR. VG Gaming Reborn. Måste jag säga i alla fall. LGD Gaming. Jag sa ju faktiskt att jag hoppades på VGR, men att jag trodde på LGD. Här har vi alltså Fight på Rubik, No No på Dragon Knight. Det är väldigt svårt att se. Jang, han kommer att jag ser ingenting, men Jang kommer att spela Beastmaster, DDC på Dazzle och End på Gyrocopter. Och för LGD då, hur ser det ut där? I LGD så har vi Shawait som kommer att spela Enigma, September kommer att spela Ricky. Vi har Maybe som spelar Mid Timber så aggressiv, kommer spela Slark, och sist men inte minst har vi Disruptor som kommer spelas ut av MMY. Ja, en MMY Disruptor är inte så tråkigt, men här är det en smoke som inte riktigt går dit den ska. De började pinga där uppe också efter dusten, så det kan vara så att det var någon sån här partikelbugg så man ser saker i foggen. Jag fick faktiskt ont bakom ena ögongloben när du sa partikelbugg. Fick jag. Jag vet inte vad det ordet, hur det kan påverka det, men det gör det i alla fall. Ja. Det där blockpolitikskämtet var sjukt roligt alltså. Jag skulle här vilja behållt det. Får man inte säga nu det här. Nej, det där är dåligt still. Ja, jag tycker det är svårt att göra en presentation på 5 som åker här i en klump. Ja, det med. Det är väldigt svårt. Aggressiv, eller... Hyra. Hyrai, som man heter. Bror till hyddan. Ja. Yang får lite stryk här i botten i alla fall, men kommer kompenseras av en Shadow Wave från DDC. Ja, det är lite kräm i den där healen när man inte har super mycket armor i början, så gör det ont. September är nere också och försöker att hetsa, och nu kommer väl Yang och du här. Jajamensan, om inte någon kan rädda honom, det kan de inte. Aggressiv. Visar vägen.
centrisen är precis utanför range av varandra också, så att båda kommer att ha vision. Även fast inte LGD har något att ha vision över utöver vårt. Den här mittlanen, alltså den kommer gå ganska stor i fördel för Maybe, tror jag. Han har dessutom köpt en Quelling Blade så att han ska kunna lästitta bättre och kan alltid hota med den här Whirling Deathen. Ja, alltså det är svårt att gå med liv mot den hjälten, det är det. Den är pure damage. Och den tar bort, hur mycket är det? Tar bort 15% av main-attributen som är strength för Dragonite'en, och då gör det ännu mer damage när du tappar HP. Ja. Holus? Nej, Holus vägrar svara i vanlig ordning. Dåligt. FY springer omkring, letar lite i djungeln. Det känns som det kommer farmas mycket på båda sidorna. Yank, alltså aggressiv, och MMY kommer inte direkt kunna döda Yank utan, alltså, så lätt. Så han kommer kunna stå där i lanen, och han har dessutom uppbackning av DDC. I mitten så kommer båda farma någorlunda väl. Och Shao 8 kommer ju denia farm för gyrokoptern, men han kommer också kunna jungla lite själv, pulla i till campet och skicka iväg Eidolons till camp som det så behöver. Men Wayne hetsar lite grann på Nono här. Men Maybe har ett smörgåsbord här i mitten. Han har det riktigt gött. Riktigt gött. Jag vet inte ens hur de ska ha för rotation för att kunna döda honom. Det är Beastmaster när han får ulti typ. Ja. Det finns inte en chans att döda honom annars. Nej. Rubik har ju verkligen ingen skada, och de har ingen skada ifrån Nono heller direkt. Det är en nuke, men sen så slår han bara tillbaka och trycker på Q och så vänder han på det annars. Ja. Så det är svårt. Men jag tror inte det är det de måste göra heller. De ska bara farma på sina side lanes och få levels framför allt. Så det blir lite mer passivt spel. Mm. Lita på dig. Men visst är väl... Det var väl en som spelade Ricken... Nej. Slarken förra gången. Ja. Men nu är det ju LGD som har Slark. Ja, jag vet, men jag sitter och funderar på just att han är på Gyron här. Och Jang, det är lite olika typer av hjältar. Ja, verkligen. Kanske hade hellre passat, men samtidigt är det inte, ja, det är väl hans hjält, jag vet inte. Beastmastern får väl, vi såg igår i alla fall att, men jag tycker att jag fattar inte riktigt. Var inte End nyss topp? Jo, men de roterade. Ja, de roterade ner det, det var det jag försökte få till, men sen såg jag att han roterat ner den. Det kändes som att det var lite jassigt att ha de lanesen, speciellt när September kan röra på sig som han har gjort också. Den första killen var ju en sån rotationskill. Se om man kommer få lika bra positionering i Smoke Cloud som Miposhka hade mot Team Secret. Ja, det skulle ha varit något. Bästa
Bountyn fick vi se här. Det var idag också, va? En av de bästa Bounty-spjärna i alla fall, som Eiko. Det var väldigt roligt. Det är väldigt roligt att se de här spjärna om man får se dem ta utrymme fast det inte finns något och så vidare. Ja, eller att trycka ner på botten och nå rotera ner. Kan ändå inte riktigt stå i mitten ordentligt, så att de måste rotera runt och få ut någonting av det, och då väljer man att ta botten tornet. Jajamensan. Jag gillar den här kombinationen av just Dragonite och Gyrocopter. Jag tycker man får så otroligt mycket, du vet, teamfight, lockdown och DPS av den kombinationen. Sen har du liksom elden, du har cooldownet, du har splitshotet. Jag vet inte, just de två hjältarna själva känns som väldigt bra hjältar i teamfight. Jag vet inte, gillar det? Jo, håller med. Och ändå har du bra late game. Nu däremot så har Yang blivit hittad, och visst är det den månaden som kommer före oktober som tar den killen, eller ja, han sätter upp den i alla fall. Han kan inte springa ur den där smoken när han är både slowad av den och Chakram som slowar mer ju mindre HP man har. Mm. Three weeks ago. Börjar bli dags för det här Black Hole-et. Han har level 8,5 nu, så att det finns, så man borde kunna hitta någonting med det. Ja, han vill ha någon utdelning. Vi pratar mycket om det här med när man spelar typ Tide och Enigma, när man får sin level 6, även Beastmoth ska väl nämnas där, så vill man ju definitivt att man får göra någonting aggressivt med i alla fall. September dock, ja, är lite tid in där kan jag tycka. Ja, men jävlas lite bara. FY jagar förstås sin level 6 också. Smoke på G från mitten nu. Kan de ta den här killen på Timber så är det svinstort. Jag tror dock att, ja det är klart, Rubiken är inte så tokig på just det, men lift upp upplyften. Ja, de har ju, jag tror att de har damage när de har gyron här med maxad Rocket Barrage. Ja. De har Roar redo och Maybe känner på sig att det är någonting skumt på gång. Ja, verkligen. Här ska September kanske stå och göra ett försök att denia tornet. De kan ha sett det där med sin ward också. Den där smoken. Kommer gäng in bakom och det är väl bara att knäppa på här. Då får man ett torn istället i alla fall. Ja, gött för inte vad man ville ha, men man får nöja sig. Oj, där vänder sig faktiskt gäng om och går in på September, men han har ingen follow-up nu. Oj, det var knepigt. Dragonite hade ju för länge sedan tippat ut där också. Ja, mäckligt uppe på Shawit i alla fall. Måste få den här level 6:an på FY så att han inte, eller så att han kan vara med och hota att sno det här Black Hole-et ifall att det skulle läggas. Ja. Va? Va? Holus sitter och flamar mig just nu. Vad tycker du för item? Är det armlet givet här på Nono? Ja, jag tycker det är sådana. Annars skulle man väl gå en Shadowblade eller någonting, men jag tror att armlet är för bra. Det
Här köper Yang sin första nekrobok. Oh, aggressiv. Har en Iron Tail. Vad var han det? Ja, han hade väl... han ville väl falma djungeln med. Ja, kanske. Det känns inte som ett Slarkite direkt. Nej, inte direkt. September har fått... han är väl med i de här två killsen, absolut. Jag tycker inte han har fått så mycket ut efter någon. Nu kommer dock maybe upp till toppen. Nej, de har tagit FY. Goldhunden kommer in på de båda två, men det här vill man ha mer utav. Vänster försöker ta sig ut genom skogspartiet här till vänster. Då kommer dock MMY in, skickar in honom igen. Kinetic vill lock i en Static Trap. Och Ultin heter inte Static Trap, men han dog. Vad heter Ultin? Static Storm. Tack. Det där är två stora kills, väljer det. I alla fall en. Ja. Han kommer få level 6 nu i alla fall på FY. Du, tror du vi hinner hem så tidigt idag så vi kan prova poolen? Det vet jag inte, kanske. Jag har inte med mig någon badklädd inser jag dock. Du kan låna mig tänkte jag säga, men det kan du fan inte. Jag kan nog inte ens köpa ett par här om man ska vara helt ärlig. Nej, du får väl bada näck. Ja, bra förslag, tack. MMY tänkte säga, men Shao 8 håller på att bygga sig mot en Crimson Guard nu i alla fall. Om det inte råkar vara en Rodovatos, men det tror jag inte. Nej, tror inte heller. Ni som är där hemma också, kom ihåg att vi håller på, vi har ju såna här rare-lådor som vi kommer att dela ut under streamens gång idag, imorgon kanske. Finaldagen, vi får se vilken utav dagarna det blir. Det gäller att hänga med på streamen och göra en retweet på Twitter där och följa mig så kommer ni att kunna vara med i tävlingen. På tal om just Twitter-tävlingen så finns ju också hashtaggen DreyManilla. Släng upp en selfie på er själva där så har ni chans att vinna ett gott paket från WLTR.se som också håller på med skönhetsprodukter för allting ovanför nacken. Så hjälmar också tror jag de har. Snabbcyklingshjälmar eller bara alla hjälmar? Nej, det är du som har en sån frisyr. Tack. Bra komplimang. Eller ja, flame, det får man göra. Självklart, självklart. Barkont Land. Står och gömmer sig här bakom. Men kan inte riktigt. Nej. Jag får ju förlora väldigt mycket skada här och nej, no, åker tillbaks rätt in i ultimaten också, Static Stormen. Ja, September drar igång sin ultimate in också, aggressiva tar i fighten, nu kommer Beastmaster Ultimate, vet inte ens om det träffar någon meningsfull, det är Deceive försöker ta sig ut nu, det gör också Yang och nu är det bara att fly som gäller. Faktum är att det är svårt, det är också mot MMY, men jag tror... På de vision så har de glimpsen här på Beastmaster, men de gissar fel eller så... ger dem upp. Ja. Nära skjuter ingen av det, vet du. Det gör ju inte det. Men kanske älgen bredvid. Ja. Det har du rätt i. LGD tar en ganska rejäl networth-ledning här också nu. Beastmaster med Necro 1 bara, va? Ja. Man hittar glimsen här på... Ja, snyggt jobbat. Finns ingen Static Storm nu dock. Nej, han vågar inte riktigt gå in med Aggressive heller. Visste inte riktigt vad som var där bakom. Riktiga fegisar. Klockan är väl runt 10 nu hemma i Sverige, gissar jag på. Bra gissning. Vad är det för dag? Fredag. Så är gött för er som är lediga i helgen. Har ni möjligheten att kolla kanske på lite mer Dota när det inte är så bestämt när man måste stiga upp för de som förvärvsarbetar. Mm.
Väldigt få kills där igen, 0-6 står det. Ja, inte så kul, men vi ser att LGD har tre stycken som toppar networket. Och jag vet inte om man slår ut det här, om det är så att LGD har bättre late game. Om den här Rubiken får upp en force eller en blink eller någonting i alla fall, då kan jag tycka att de är mer lika. Ja, just nu så ligger de en bra bit efter dock. Ja, det gör de definitivt. Trots att september inte har lyckats få jättemycket gjort, så har de sakta tagit sig steg men steg framåt. Steg men steg? Steg efter steg kanske man säger. Jag är inte så bra på det här med svenska ibland. Nej, jag hör det. Men du är väldigt, väldigt bra på... internet. Nej, men ja, du vet. Sånt där. Vet du vem jag träffar idag? Nej. Jag vet väl. Förklara gärna. Herr Handlingsbrallor. Ja, just det. Herr Handlingsbrallor. Han trevligare än vad du förväntade dig. Ja. Var väldigt kul att få känna han lite grann på pulsen. Och komma lite närmare han. För han är ju... Han är, alla vi har ju våra sätt att spöka och liksom vad du vet. Ja, men så att det ska funka framför en kamera, men han har ju, det finns ju något där under också. Jag håller på och klipper intervjun, jag kommer fixa det till ungefär efter det här gamet, för att den intervjun som ligger uppe nu, som inte ni har sett, den är jättesned. Ja, nu ska vi se vad som händer här däremot. Ja, kan man få ner september här i frågan? Nej, han verkar hålla sig vid liv. No, sitter mitt i infernot av attacker just nu. Och jävlar, han först... Ja, det är bra armet tåglat, det är det. Det räcker inte hela vägen. En dag kan han göra någonting här. Nu är han väldigt ensam när Rubiken och Dragon Knighten har dött. Nej, vi jagar på. DDC finns kvar här. Det finns också en glimps. Glimpsen kommer skicka honom tillbaks till gänget. Och gänget, det är LGD. Och LGD kommer att plocka ner honom. Aj, aj, aj. Det var inte långt ifrån att han dog där, men... Nej, det var det han inte. Han hade nog koll på det. Ja, snyggt över på det. Viktigt. September fortfarande kvar. Och krigare FY kan inte lösa sig ut ur den situationen. Ja, vad tur att September tryckte på ultin. Annars hade han kunnat bli helt zappad av Fadebolten och Shackerman från FY. Och en return kill i alla fall. Så det har fortfarande inte varit något black hole i den här matchen. Nej. Han är så rädd att använda den. Han har inte haft några jättebra lägen heller, ska man säga, men... Han måste ju ha Rubiken fast igen. Det är ju ett Black Hole är det lättaste. Jag tror att det är det lättaste spel. Ja, det är den och fin scriptet. Ja. Men Black Hole är ännu lättare eftersom att den, du måste stå i den i princip. Ja. Det är, han kommer att vara försiktig med att använda den. Möjligtvis att Viper Strike och Wraith King Stone är lättare. Men det har ju bara att göra med att de inte har några andra spel. Ja. Det är intressant på det sättet. Oj! Om det är intressant, om Chait vinner den här så har han 79 vinster på ett på Valve event, vilket är det högsta som någon har haft. Det är stort. Det känns som att de är så långt efter i... Vid gör nu, de har ingenting liksom. De har en Necro 3 och en armlet och inte en BKB än på gyron som de verkligen behöver för att kunna ta de här fightsen. Han smäller det, 2 kills för LGD och sen kommer den här glimpsen än. Han har inget sätt att ta sig ut ifrån där och nu ligger VGR väldigt dåligt till, för där dör den också Nono. In med en eld i alla fall, men den elden kommer inte göra speciellt mycket överhuvudtaget och det står 13-1.
Är det här slutet för VGR i den här turneringen, tror jag? Ser ju inte annorlunda ut i alla fall. Intressant att de här timerserna på deathen är faktiskt felaktiga på scen just nu. Nej, de räknar 10 sekunder för sent. Av någon anledning. För er som inte har sett det, så precis som det ser ut här uppe i bild, alltså hjältarnas färg och huruvida de är döda är inte precis likadant ser det ut på scenen, så att man kan se det på stora skärmar. Väldigt trevligt faktiskt. Och enligt scenen så är det nu en respawn. Ja, ja. Blink och 18 Bloodstone Charges plus Boots of Travel på Maybe. Han har ett riktigt bra game på Timberson. Mm. Och VG, de hittar inte riktigt någon lucka i det här gamet. Jag vet inte om de har smokat igen och skulle försöka hitta någon nyköpt Shadowblade på No-No, men hittar ingen då heller för att alla är i mitt lane. Ja. Aggressiv då. Hittar en enkel kill på Dazzle och Yang brukar dra ultimaten på aggressiv, men han kommer ta bort den med sin lilla inbyggda Purge i Deathpacten. Och där kommer man att skicka tillbaks Mr. End en gång till, och End är ett bra namn att ha just nu i det här gamet, för det låter precis så som gamet håller på att ske. Det här kan ta slut när som helst här. Aj, aj, aj. Tyckte det var så roligt att VGR visade vad de gick för här i förra matchen, men i den här matchen så lyser de definitivt med sin frånvaro. Och då ska vi ändå komma ihåg att de avslöjar den här Enigma och Ricky picken direkt. Alltså jag menar inte att det är så konstigt att man pickar Ricky eller Enigma tidigt, men just att det är ganska avsänd. Man hade kunnat haft en möjlighet här från VGR att välja en setup som man är trygg med. Ja, det var väl lite av en bait att de pickade Enigma så att de skulle ta den här Rubiken. Så kan det vara, och nu är Maybe Godlike också September. Hittar en... Ja, det är ju så hemskt att försöka fly från en Disruptor. Så att det var hemskt, jag menar att det går inte. Ja, man försöker rädda Nono en liten stund här i alla fall. Men det kommer inte räcka. Han kommer och du och Maybe. Han är bortom gudalik just nu. Ja, tråkigt att åka ut på ett sånt här game när man ändå har spelat så bra i turneringen. Absolut. 18-1. Timmersågen har varit en stor faktor i det här gamet också. Tycker LGD är de som har varit turneringens bästa lag på att plocka upp Timmersågen i rätt lägen. Alltså, så att man har fått de här utrymmen. För det är ju en sån hjälte som verkligen kan spåra ur om man inte får kontroll på honom. Ja. Och det har de lyckats med. Och det med att de tog Rubiken som andra hjälte. De fick inte plocka en Disruptor som är riktigt bra mot Timmersågen till exempel. Så de släppte den vidare då. Och FY som är en legendarisk Rubik har varit helt och hållet osynlig i det här gamet. Synd. Väldigt tungt igen, väldigt tungt igen. Aggressiv var inte med en kill faktiskt. Nej, jag läste på fel hjälte. Det var September som inte hade med en kill. Jag tyckte det kändes konstigt. Ytterligare ett T2-torn. Ja, vad säger du? Vad behöver hända här för att FY och hans kamrater i Vici Gaming Reborn ska komma igen i det här gamet? Det är ju typ på den nivån att hela LGD ska in i fontänen. Ja, i fontänen typ. Och glömma att slå på Crimson Guard. Då! Ja. Kom också en götte kivas upp till Maybe som... bara blir större och rikare hela tiden. Ja, det är väl om de sprider ut sig allt för mycket, allt för länge och blir plockade ett gäng gånger i LGD, men det ska mycket till. Ja, om det här var en bait för att få Rubiken så är det ju briljant. Ja. Jag måste säga det en gång till alltså. Så jävla briljant. En sliten med en BKB. Faran är dock att de här BKB-chargerna kommer att ta slut väldigt, väldigt snabbt. Men sliter på ändå. Behöver ju plocka upp den så att han kan styra undan sig från de här
framförallt från glimpsen om man säger så då. Ja, och bara slåss överhuvudtaget. Han kan inte gå in i en timber så nu liksom. Nej, och det här tar de stacksen också. Det är så besinningslöst. Det är så vidrigt just nu från LGD. Och det, de gör exakt det de behöver göra så att säga. En AC har köper aggressivt sig själv. Behöver bara ut med kuriren och köpa platemanen, sa han. Och då flak cannonen kommer ju inte göra någon skada när de har en AC och en Crimson Guard. Mm. Nej, det kommer inte göra någon skada alls. Jag vet faktiskt inte hur jag ska, vad jag ska tro om det här alltså. Grejen är den att det är klart att VGR har potential att få ut skada, men det, du får tänka på Timberzone. Och Timberzone tillsammans med Ricky är också väldigt, väldigt intressant för att du har så stor area som du kan slåa folk på också. Och dessutom så kan du tvinga folk att ta vissa positioner i fighterna, och det blir mycket, mycket lättare för Timberzone att få ut sin skada. Vi har sett det också i den här matchen. Men framförallt så har Maybe fått en start som är helt galen. Han är level 17, högsta leveln på VGR 13 tror jag. Nu ska man prova i alla fall. Kan man hitta September? Han har en blink. Kommer inte att få ta på han. Och även om man får det så är det så liten kill i sammanhanget. Enigman. Ja, det spelar verkligen ingen roll. Nej, det gör inte det. Och nu kommer fighten igång. Nya PGL Battleview också. Här kommer Maybe. Full fart in. Chao 8 kommer nog. Du är i bakgrunden. Det är samtidigt på andra delen av fighten. Kommer att gå ner. Men sen då, det är fortsättningen på detta. Och ändra av EKB och lyckas ta sig ut. Men här kommer de här jävla glimsarna från MMY som har spelat fantastiskt fint. Nono brukar kriga på MMY, men i molnet så träffar han ingenting. Nej, och du som tycker om stats. Så de dubblar faktiskt sina kills i den här fighten. Ja, det gjorde de. Det gjorde de faktiskt. Och LGD har 10 dubbelt så många kills som det. Och så kommer de ta Roshan här också. Det är alltså, Chao 8 är så kylig med att han inte lägger blackhålet där. Ja. För oss, alltså, visst han kanske hade kunnat få kills med det och överleva. Men då har han också chansen att FY tar det och ställer till det rejält för dem. Så att... Ja, men exakt. Alltså, du kan absolut bara hålla inne på blackhålet. Vi har pratat om det här förut också. Även om man inte möter Rubik så att säga, så är ju hotet av ett black hole många gånger mycket värre än att black hole läggs. Alltså det är ju väldigt svårt att få en femmanna black hole till exempel. Ja. Då ska man typ ha fått en refresher som ingen ser eller någonting, för på den här nivån ska inte det gå. Här ser vi i alla fall att Roshan faller till slark. Men har man en enigma som kan lägga ett black hole, då måste motståndaren ta hänsyn till det, röra sig efter det, och i det så kan man bli väldigt stark som det laget. Verkligen. Ja, här kommer ju FY där på tre slag. Oj, jävlar vad sjukt. Slaken har gått och sålt Curious också. Maskinen. Mannen utan känslor brukar man kalla den. Mm. Förutom ilska. Nu då, Chao 8. Kanske du ska prova det där black hole och bara känna hur det känns. Knappast behövligt. Knappast behövligt. Ja, han har faktiskt buyback ändå. Tror det dig med 800 guld. Ja, han köper ut sig, men jag har svårt att tro att LGD bryr sig ens lite. Börjar ticka ner lite armor nu, men aggressiv. Han tickar ner lite torn samtidigt. Maybe. Jag försökte att hetsa lite, men de kommer ta det säkert för det osäkra här, LGD. September med blinken i högsta hugg också. Ja, det känns som det är dags att hitta på något rejält nu om man är VGR. Han kommer inte vinna av att sitta i basen. Han kommer inte heller vinna, jag vet inte. Alltså, en riktigt dålig hit som sitter. Maybe har ju nästan nått den kulmen att inte de kan döda honom mer.
Och Slarken med sin BKB, jag tror fan att han har nått den kulmen. Ja. Det ska bli väldigt imponerad om, alltså, jag ska bita om i armen tror jag om VGR vinner det här. Jag kan hälla 2 flaskor vatten på dig om de vinner det här. Varför måste det alltid handla om mig? Det var du som kom med förslaget. Jag hoppar i alla fall med i bin och bara checkar upp DDC, kan alltid vara trevligt. Jag tror att det är hans första stil här, jag vet inte om det är det eller. Jag vet inte vad Nono att göra bakom heller, men jag vet att han är död och det där är GG. LGD tar sig vidare. Nu är de nära, de är minst topp 4 om jag har fattat det här riktigt. Black Hole kommer också slutligen. Han snodde Black Hole också. Men... han gjorde det. Ja. Men det är LGD som vinner. Det är ingen snack om den saken. Vi ska gå till en liten break här nu inför sista matchen som är mellan Fnatic och Team Liquid. När vi kommer tillbaka så ska vi... oj, vi kan lyssna på publiken först. Jag vet inte vad de sa faktiskt. Men när vi kommer tillbaka så är det den matchen. Jag kommer att klippa lite Sir Action Slacks intervju för er som är sugna på att kika på den. Så ses vi om en liten stund.